till Gamla Ullevi till finalen mot en grupp. Och det är nu dags för Pojkar 15 år. Jul ser vi svenska Jebelsborg. Och i de röda läckna. Ja, så han där på returen.
Grihoy. Igen. Och så tappar han ut den. Han är och hugger Kamara. Igen. Masiop. Kevin Holmén. Det är bra frisback. Den är jättebra! Mellan benen på Max Helge. Frisparken. Ser vi reprisen här. Och det är nära, nära att han får. Nu ska vi se Dejan. Här kommer skottet. Ja, det blir ett inlägg. Åh, det blir bra. Det är en nick från Rasmus Svahn. Frispark igen. Femte matchen för Asiop. Oj! Bra gjort! Victor Gustafsson och här! Läge igen för Mbenga. Bara den passningen. Men, så kan vi svara väl. Spelar man fint hans jobb. Inte riktigt dåligt. Nej, jag får löpa. Hinner han upp? Ja, det gör han. Jobb. Det ska ju vara Egy, inte Egy. Oj, vad nära mål. Här lägger nu igen för 2-0! Sköna igen. Nu är det ju kämpat uttalat hans. Vi har fått in en lagoppställning som ser ut som en treåring har skrivit. Egy ska det vara! Makaba Yakri Egy. Bra läge! Och ribban räddar! Ribban räddar! Ja, man kan säga att det är målvaktens bästa vän, men den här gången så är Daniel Mijanovic bästa vän. Benga. Ensam och tre fram med som har. Tack för Elfsborg. Här har vi det. Urska, han kommer högst. Det är Svahn och... Här kommer läge istället. 2-0. Ja, det är snabbt mellan chanserna och Asiop. Utökar till 2-0. Vi ser här. Det går snabbt. Och så sätter han ett mål. De drar till offside. Det är kvar. Men domaren har inte vinkat. Och det är Rian Sabiano som gör 2-0. På passning från just Egy. Och med den missen, alltså det där måste man göra mål på. Två man som går upp mot en nicka och ingen träffar bollen i Elfsborg och vänder det. Och så bara några stund senare så är det 2-0 till Lasjot. Ja, då har vi alltså 2,5 minuter kvar utav den första halvleken. Nu kliggar han in i handlingarna och har ju stått för mycket. Många lägen som har varit nära att gå in. Det ska väl vara mål på något utav dem, tycker man. Det passar kommer möjligheten för Elfsborg. Tar sig fram, långt fram. Ludvig Ramhult. Fastar han på slutet. En minut kvar nu. Nu gäller det för Elfsborg inte släppa in det tredje här när Asiop kommer i omställning. MKNO. Bronsmedaljörerna ska vi se nu få ta emot sina bronspengar. Då är det i juniors från Japan. Och så är det... Ser ju... Håll igång det!
Ja, vi är tillbaka här med andra halvleken. Vi tolkar 15 år Gothia Cup final. Förlorade finalen här igår mot Gothia Cup, så tolkar 15 år. Eller Indonesien, ett lag från Indonesien, rättare sagt. Topscore Indonesia. Nu vill jag Asiop. Tappas inte som är här. Svenska Elfbar, här kommer Edgy! Och han gör 3-0! 3-0 till Asiop! Appas inte! Och den här gången gör han målet! Nummer 18, Jikri Edgy! Om man säger så här. Den passningen, och är det offside där? Det är frågan. Det är Elfbar-spelarna påpekar. Ja, vi ser här hur Jonathan Levinson bra offside. Vi ser här glädjen på den indonesiska bänken. Och det är klart. Nu är man ett steg närmare. Det går till kuppen. Bengal Blom i final 96. Det förlorade man mot IF Roma-pojkarna. Nu kan de alltså bli det första indonesiska laget att vinna ett Gothia Cup-guld. Asiop, Appas inte. Det är nära, det är 3-0. Det är 25 minuter kvar, det är Asiop med bollen. Edgy som får fri. Här kommer möjligheten. Lång boll. Hallå! Där är väl! Jajamän, reduceringen. Och då är det nummer 10, Alexander Kaganyash. Ja, när man sitter här och klagar som mest, det är då de visar upp det. Nu har vi alltså 1-3. Kaganyash i matchens 41 minut. Så här. Ja. Kvitt av Kaganyash och ta vara på den möjligheten. Lång boll. Nu kanske möjligheten kommer. Här kommer en möjlighet. Helt boll. Åh! Yeah. Kolla här då. Nu kommer möjligheten för en spår. Åh, på bästen till slut ändå. Ja! Men det får inte skott. Det är boll från Miljanovic. Ingen fri. Ingen offside. I ansiktet. Ja. Det är klart, det där är ju inte skönt. Nabbåge över ansiktet. Här är vi igång igen, Elfbar nu. Tiden tickar iväg, 11 minuter kvar. 11 minuter och just nu 11 minuter han Levinson med den bollen. Fritt, 7 minuter kvar. Här igen, höjdare från Levinson. Gjort, kolla där, frispark. Ja, det är snyggt gjort utav Albin Kela. Alla i målområdet till och med. Här kommer möjligheten. Det är inget förbi, allihop, det är inget som är med. Oj! Här kommer det rätt i magen. Hans! Ja, guldmedal kanske, men inte fair play. Här kommer läget. Helge, nu måste det hända någonting. Det samlas så mycket folk inne i straffarådet. Nu måste ju ett mål komma här. Wow, vi går på ett mål. Kommer ut bra. Få bra rätt på det. Här kommer läget! I vilket läge. Kaganyash. Vi har sitt andra mål här. Det hade behövts. Nu är det bara 2 minuter kvar. Det är bra inkast. Fin skarv. Kaganyash. Oh, vad nära det. Fin räddning utav Auvigokoto. Hörna nu. Rätt upp i luften. Egy. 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 Är fri. Egy är fri med Helge. Egy. Och räddning. Ja.
vilken räddning utav Max Helge. Kast för Asiop. Ännu är kvar. Nu kommer läget igen. Ja, på en trend på den. Kolla här på bänken. Ja. Men nu är det bara 45 sekunder. Mål här måste komma för Elfsborg. Utpacken åter fram. Och så nya lägen då för Egy som är helt fri igen. Max Helge kommer ut. Egy rundar. Och missar. Det är en riktigt bra räddning på mållinjen. Utav Daniel Miljanovic. Eller Miljanovic. Och Egy funkar ihop. Nu ser vi läget igen. Han kan inte bara lägga in den. Nej. Miljanovic kommer där. Men det hjälper nog inte. Klockan är uppe på över 60 minuter nu. Och där är det slut. Och Asiop Apacinti vinner Boka Cup, pojkar 15 år. Och tar Indonesiens första guld i Boka Cup någonsin. Kolla här, vilka scener. Det är glada spelare i Asiu. Ja, och alldeles strax kommer priserna att delas ut. Silvergarierna till Elfar och Gullet till Asiu. Domarna får pris här på Gamla Ullevi för en väl genomförd final. Ja. Kvartetten. Då är vi plats för silvermedaljörerna från Borås. Dags utanför Göteborg i Elfsborg. Ja, nu ska vi välkomna dem upp på podiet. Boka Cup-tjejerna utav Boka Cup 2016, alltså pojkar 15 år. Upp här för första gången ett indonesiskt lag, Asiop Apacinti. Och det är följande killar som alltså har tagit Indonesiens första Boka Cup-guld med Asiop. Nummer 1, Au Bibo Koto. Nummer 20, Pan
chansar. Vi tackar för att hänga med oss den här matchen. Hoppas att hänga med oss vidare nästa match i Folka 16 år.